Har du vad som krävs för att bli lärare? Som lärare blir du en viktig del av unga människors liv och får chansen att inspirera och påverka på ett sätt som verkligen gör skillnad. På Linnéuniversitetet i Kalmar och Växjö finns lärarutbildningar för alla nivåer. Och för dig som vill komma ut i världen finns det möjlighet till både studier och praktik utomlands. Söker du ett yrke som är utmanande, viktigt och givande? Studera till lärare på ett universitet där allt är möjligt.